Vad heter du då? Samuel Janes. Förlåt? Samuel Janes. Vad hade du tänkt att köra, Samuel? Too Close med Alex Clare. Det verkar vara en mycket bra kille. Jag hoppas på det nu. Så kör hårt. I'm not one to breathe promises. I don't wanna hurt you, but I need to breathe. At the end of it all, you're still my best friend. But there's something inside that I need to release now. Which way's right and which way's wrong? And how do I say that I need to move on? You know we head in separate ways. And it feels like I am yours too close to love you. There's nothing I can really say, no. I can lie no more, I can find no more. Gotta be true to myself. And it feels like I am yours too close to love you. So I'll be on my way. Yeah. Tack. Wow, det var en tuff nöt att knäcka för mig. Jag tycker att du tog det vatten i huvudet som var den här låten. Jag tycker att du stirrar på gitarrhalsen hela tiden. Men det ser bra ut, så jag tycker att du ska få en chans till. Jag tycker att du ska gå vidare till nästa. Du går vidare. Då slapp jag ta ställning. Absolut. Jag får ta ställning när jag ser dig i nästa steg. Vi ses snart igen. Tack. Vi ses.